För att exportera en fastighet eller en plan så klickar vi på de 3 prickarna uppe till höger och väljer exportera Forest-Stand eller exportera KML. När vi väljer exportera Forest-Stand så kan vi även få lite val hur vi vill exportera fastigheten eller planen ifall det är så att det är vissa saker vi inte vill exportera. Och sen så döper vi filen till någonting och väljer exportera. Vill vi istället exportera från tabellistan så går vi ur fastigheten eller planen uppe till vänster och väljer nu tabell uppe till höger. Och sen väljer vi de 3 prickarna längst till höger på fastigheten som vi vill exportera. Och så väljer vi exportera Forest-Stand eller exportera KML igen.